Tja grabbar, Oskar Pettersson här, Modo Hockey. Vi kan börja här och kolla i gymmet. Här har vi ju, ja, där vi förbereder oss och allting. Valberg här är, tränar lite grann extra. Vem är bäst på gymmet då? Nej. Vem är bäst i gymmet då? Kan du hjälpa mig med den? Ska jag säga Jacke eller Nirva? Ja, de två är bra. De sticker upp. De yngsta sticker ut där. Du kan ju visa hur man dribblar på den här. Nej, men jag är dålig. Jag har ju dåliga handleder. Det vill vi se. Nej, men jag är dålig på det här. Det här är inte jag. Det här är långt ifrån jag. Utanför toolboxen. Ja, det här är utanför toolbox, ja. Rätt över omklädningsrummet. Det fina av hjärtat, som man kan kalla det. Här har vi ju läkare. Eller sjukgymnast, läkarteam. Mange Håkansson. Mangest grejer med... Ja, piller och allt helvete, så att det... Om man blir sugen på massage så är det bara att knalla in dit. Du ser ju där. Måste man skriva upp så grejen. Ja, och här har ju tränarna sitt... Ja. Här är Jonas. Här kan vi stänga av kameran. Blooper. Ja, här har vi ju civila. Där vi hänger av ytterkläderna och inte den här duschen bara. Nej, det är Folle här, men ja. Vi behöver inte se dem mer. Här då? Och här har vi böteslistan. Här är ju allt möjligt man får tänka på. Den här tycker jag är värst gnäll på bötesansvar. 100 spänn. Fan, man måste ju få säga vad man tycker, eller? Du gnäller mycket. Nej, jag gnäller inte. Jag bara reflekterar, kanske man kan säga. Du får passa dig så det inte blir en hundring nu då. Ja, typ exakt. Så man kommer kolla på det här. Nej, men det är bra. Det är... Så vi kan få lite stålar till efter säsongen så vi kan göra något roligt. Ja, vad brukar man göra för pengar? Vi förra året så gjorde vi inte så mycket. Det var ju mest bara firande faktiskt, om vi så. Men sen var det väl... Vi gjorde lite grejer under säsongen. Vi gick på middagar och grejer. Så att det var... Ja, försöka få ihop gruppen bara, typ. Ja, och här kommer Big Boss. Nu måste vi skärpa oss. Här är ju här alla idéer spekuleras. Snillerna... Det är alla bra idéer. Ja, snillerna spekulerar. Tränarnas rum. Brukar du vara här och komma med inspel då? Nej, jag brukar vara här för skit. Det är här man kommer med motorsågen. Man får vad man förtjänar i det här rummet. Ja, så är det hela tiden. Man får vad man förtjänar. Ja. Ja, exakt. Och du säger att du får skit så ja. Det är upp till dig. Ja, exakt. Nej, men det var lite grejer här. 3 TV-apparater, 1 till varje. Kalin har den största sen för han är huvudtränare. Skithus. Och här då. Här har vi ju en lounge-del kan man säga. På morgonen här käkar vi frukost. När vi på försäsongen när vi har haft dubbla träningar så vi går upp och käkar på arenan, eller på restaurangen här och sen ja, går man hit och tar det lugnt lite grann innan nästa träning börjar typ. Och ibland så brukar man kunna ha något typ möte här inne när det är olika powerplay och boxplay, så att det, ja, det är en bra yta att kunna använda. Det är jättefint alltså. Och sen håller de på att bygga där nu. Jag tror de här tränarna ska få ett eget ett tillrum eller hur det skulle vara. Tränarna flyttar dit tror jag, så skulle de ha kvar det där på något sätt. Det blir, ja, de ville ju bygga någonting till i alla fall. Det var bara en yta som stod tom förut. Det är bara skit. Och så lägger man den på säte. Jag vet inte hur det kommer att bli nu faktiskt. Om det kommer att vara så mycket madrasser som används. För nu har vi rätt korta resor och de längre resorna tror jag vi kommer att faktiskt flyga på. Så att det är ju frågan hur mycket de här kommer att användas nu. Men det är ju... Som förra året till exempel när vi bussade hem från Kristianstad så är det rätt skönt att kunna lägga sig ner på en madrass istället för att lägga sig på säte. Vissa brukar sova på golvet. Vi brukar kunna ordna upp det där bra. Det brukar inte bli så mycket tjafs eller någonting. Det är, alla har sina egna platser så att det brukar ordna sig. Fåtöljerna ser sköna ut. Ja, de här ska man ha haft hemma. Då kan man sitta här och så kan man bara... Ja, det är för bra egentligen. Man skulle kunna somna i de här om det var så. Vem trivs bäst här då? Ja, men det är nog Roma. Han gillar ju. Han är äldre gardet så att han trivs bra här inne. Det är old man guy som man säger. Det stora omklädningsrummet som jag har. Ja. Det är jättestort och fint och allt möjligt, men kanske inte väldigt stort om man ska se Brickley och Roma där borta och så kolla hela vägen bort på tavlan kan det vara svårt att se ibland, men det är det är jättebra. Upplysta namnskyltar till och med. Ja, det är också. Det är ju
riktigt fina grejer. Det är, jag tror det är plexiglas de har gjort då, och så är det ingraverat bakom då, så är det något lys ovanpå. Sen tror jag på kvällarna när vi brukar komma hem, då är det bara själva, då är det bara de som lyssnar där. Precis. Jag ska vänta. Let's go. Nu. Så här brukar det vara när vi kommer hem. Då är det mörkt ute och så är det bara skyltarna som lyser. Det är rätt fränt. Vem är det som hörs och syns mest? Ja, det är ju 19 här borta. Erik Inesjö Karlsson. Det är en snackpåse deluxe. Oftast är det rolig också. Det är ingen fara. Det är kul. Det är bra att det hörs och livas upp lite grann, så det är roligt. Så en annan, en till göteborgare bredvid igen, så det brukar kunna komma. Ja, lite ordvits därifrån. Jag tror att de är roliga, men ja, vi skrattar för att vara snäll liksom. Sen Riley är ju också en härlig kille. Så när vi ibland när vi spelar musik här inne, så då sitter han ju och trumma och spelar piano i luft och spelar luftgitarr och allt möjligt. Så att, nej, men han är rolig. Jag har hört att ni tycker att Riley är rätt lik en filmstjärna. Tjuven är ensam hemma, exakt. Det är ju, ibland när han kommer ut efter duschen, då är det kopia. Håret åt alla håll och håret rätt upp. Så att, nej, de är faktiskt rätt lika, det är de. Men vi har kommit på en sak till. Jaha. Ja, och det är ju att Josh Dickinson, det är ju Darin 2.0. Det är ju otroligt lika. Det är ju, ja, det är Darin. Kan han sjunga? Nej, det är han sämre på. Det är han sämre på. Sliprum, skridskor, verkstaden som man kan kalla det. Här har vi ju allt möjligt. Avslagna klubbor och grejer. Där borta är aldrig jag på det hörnet. Den här är ju historia nu, men det är ett kul minne. Ett roligt minne att ha. Men nu ska vi försöka ta en annan. Kanske SHLs. Sån här jävla grej. Vem är Modos största materiallirare då? Ja, när senare gillar jag att gnälla på utrustning. Det är mycket skridskorna känns dålig och klubban och knoppen. Han gör ju om knoppen inför varje match. Ja, men det är, han är, ja, vi ska egentligen kolla på hans armbågsskydd, för de är, jag tror han har haft dem sedan han var, ja, 12 kanske. Alltså de är så här små. Den här kan vi ju lite inspiration. Från 07. Jag hade på mig den här faktiskt när vi skulle fara till Umeå i onsdags. Satt jag här i soffan, så kom Adam Pettersson och klappade mig på huvudet. Ja, grabben. Jag har 3 stycken hemma, sa han, så gick han och skrattade. Ja, då ska ni få följa mig in i våran buss. Våran fina buss. Jag kan börja här. Här har vi kyl. Nocco. Ramlösa grejer. Allting serveras. Sen kan vi gå här då. Här är ju våran läkare. Materialerna här. Någonstans typ. Ascoach, Micke Sundell. Ascoach Holmström och headcoach Kalin. Jag har faktiskt en rolig sak att berätta om Kalin. Vi skulle någonstans åka förra säsongen, och så hade han med sig sån här kubbbytta. Jag vet inte hur många det kan vara i en sån bytta, men det var ju i alla fall innan vi var i Doxa, tror jag, då hade han 4 stycken kvar. Så det är smulat på ett gäng då. Han gillar kubb och godis. Så han gillar äta någonting när vi far i alla fall. Ja, busschaffis. Här har vi också en mikro. Där har vi mikro och grejer om vi vill värma någon käk. Sen så kan vi kliva upp ett steg. Här var det jättevarmt, känner jag nu. Och sen så har vi ju... Här är ju folin och nasen här framme, längst fram. Ja, rätt bra plats faktiskt. Det är... Folin till höger och Nassén till vänster då. Valli Walterholm. Berg, sen är jag då här på riktigt fin plats alltså. Med lite bord och grejer, bra. Ja, men bra med space alltså, det är alldeles perfekt. Och sen här då, här har vi Johan Södergran. Jag vet inte om jag kan säga det, men alltså hans mage mår ju inte alltid allra bäst när vi åker iväg. Så det, jag ligger lite i riskzonen där, så det brukar komma lite avgaser ibland faktiskt, om jag ska vara ärlig. Sen har vi lite junisar här typ i mitten någonstans, tror jag det. Ja, jag tror det brukar vara lite junisar här i mitten bakom oss. Sen här då, här börjar ju typ amerikanerna och kanadikernas område. Här är det ju mycket kort då, mycket kortspel som spelas.
Och så när vi brukar åka iväg på långa resor så har de med sig typ en kortblandare som, alltså, ja, det är många där framme som är otroligt irriterade på den där kortblandaren. Den lever om som fan, alltså. Alltså spelar de med musik på nätterna, alltså det är ju, ja, vi andra får ju inte många blunder, men det är som det är, de har ju roligt i alla fall, de skrattar och tycker att det är kul. Sen fortsätter vi. Här har vi ju Olsson, Sebastian Olsson och vår glada dansk. Sebbe brukar ligga här, så brukar Micke ligga på golvet. Jag tror de har det rätt bra faktiskt. Och sen så fortsätter vi, nu börjar vi komma bak på de äldre grabbarna. Jag tror faktiskt att Roma är här bak, alltså han ligger, jag tror han har alla fem platser här bak. Och Erik och Adam och Rundblad och alla de där, alla de äldre grabbarna. Vi har inte hunnit träffa dem så mycket än vad de brukar gilla göra på bussen så där, men det är, jag vet i alla fall att det brukar vara så att de äldre är längst bak, och så är det även i år. Folin, kaffe, han är ju kaffeexpert där fram, och ja, det är väl typ det. Rundblad, kapten. Har du någonting roligt som har hänt på en buss någon gång? Det sjukaste. Hänt något sjukt på en bussresa? Ja. Nej, jag vet inte fan. Alltså, det brukar inte hända så mycket på en bussresa. Nej, det brukar vara rätt lugnt. Och det sjuka som händer, det ska man ju prata med media.